Micke Karlsson, ni förlorar den tredje semifinalen här mot Sandviken. Vad säger du efter matchen? Jag tyckte vi var bra med till halvtid. Sen gjorde de två snabba i början på andra halvlek. Sen fick vi lov att blotta oss lite och då kontrar de på oss. Och det var en rättvis seger för Sandvik. Vad hände där i början på andra? Du säger de gjorde två snabba. Vad hände där? Jag vet inte. Vi var lite passiva när vi kom ut och det var inte alls meningen utan... det var väl det som... Ja, men de fick någon chans där de satt den och så fick de lite flyt och så rullade det på för dem. Ny match på fredag. Vad tänker du inför den redan nu? Nej, vi ska åka upp och vinna på fredag, så är det. Men vi måste lyfta oss ett par nivåer allihopa. Men vi ska åka upp och det är bästa fem matcher som gäller. Hur var stämningen i omklädningsrummet efter matchen? Nej, men vi är ju griniga när vi förlorar, absolut. Det är ju liksom frustrerat och... Vi är besvikna på vår insats så där, men det kan vi inte göra mycket åt nu, utan nu måste vi höja oss och ha mer attack i skallarna när vi åker upp till Sandviken på fredag. Tack så mycket. Tack. Ted Bergström, ni förlorar den här semifinalen. Hur är dina känslor just nu? Nej, det känns ju såklart lite tungt nu direkt efteråt, men samtidigt det är bäst av fem, så att det är inte klart än någonting, utan vi satsar på att åka upp till Sandviken och vinna. Vad sa ni till varandra direkt i omklädningsrummet efter matchen? Nej, vi är väl besvikna såklart allihopa. Vi tycker inte att vi gör någon bra match överhuvudtaget. Det är väl lite slarv och lite små grejer som gör att det blir att siffrorna rinner iväg igen liksom. Men vi får knyta nävarna nu och göra något bra av det här nu. Det är ju vinna eller försvinna på fredag. Hur är den känslan? Nej, men det är såklart att det får förhoppningsvis göra så att vi blir extra taggade. Tack så mycket. Tack.